God söndag alla kalenderbitare, välkommen till Bandjournalen där vi presenterar det senaste, intressantaste och nördigaste som rör Kiss och Kiss vänner. Den sista veckan har varit lite smålugn, men vi ska ändå lyssna på lite grann som handlar om 50 år av tysk Kiss-historia. Vi ska lyssna på en magisk och dråplig historia från Eddie Kramer. Vi ska höra om hur Bruce Kulick räddade skutan på 80-talet, precis som att ni inte har hört den storyn förut. Men sist men inte minst, vi har en hel del grejer som rör Let Me Know-poddarna. Oj. Men vi åker till Tyskland, vi slänger oss direkt i historieböckerna. Och som många av er vet, när vi avhandlade vår stora 1986 års krönika, så var det i maj 1976 som Kiss för första gången tog sig till Europa. Den 18 maj så ställde de sig på scenen i Rosengarten i Mannheim för sin allra första Tysklandsspelning. Nu har Kiss officiellt gått ut med att de ska fira detta jubileum med ett exklusivt specialevent för fansen i Tyskland senare i höst. Exakt vad det här eventet kommer att innebära är fortfarande höllt i dunkel, men de uppmanar alla att gå med i Kiss Army för att få uppdateringarna först. Och det här är en riktigt tung milstolpe som nu får det officiella firandet som det förtjänar. Men det stora annars som har hänt under veckan har ju varit mästerproducenten Eddie Kramer, som för ett tag sedan satte sig med Ricky Beato på YouTube, och ungefär 58 minuter in i en 1,5 timme lång intervju öppnar kranen totalt när det gäller Kiss. Kramer tar oss tillbaka till mars 1973 och inspelningen av bandets första demo. Han berättar hur han ställde stenhårda krav på de här unga musikerna. Citat: "Vi gör det på det gamla sättet. Ni får Studio B, det är en 4-kanalspelare, och en enda dag, det är allt." Kramer målar upp i intervjun hur medlemmarna droppar in, och när han kommer till Ace Frehley så konstaterar han ju att The Spaceman, som har kört taxi i Bronx hela natten, var så mager så att, citat, "när han vände sig i profil så syndes han inte", slutcitat. Men i samma sekund som Ace pluggar in gitarren så blir Kramer helt golvad utav det spelet. Och det är nu det fantastiska intervjun händer. Kramer hyllar Ace insats och lyckas kläcka ur sig "Love that guy, God rest in peace". Vi kan ju lugna både Kramer och hela Kiss Army på att The Spaceman är i allra högsta grad stillvandrandes på denna jord, fast inte så fysiskt längre. Hur som helst så jag tycker vi tar några glimtar från den här idén, för att den är så jävla bra. And it was just Paul and Gene going, sounding like Beatles kind of stuff, acoustic guitars. Apparently it wasn't a good record. So I get the call from their manager and their agent there. Gene and Paul have come up with a concept. It's going to be a rock and roll album. Would you be interested? Could you cut a demo for us? I said, yeah, that'll be okay. Yeah, I'll do a demo, but we're going to do it the old-fashioned way. 4-track, Studio B, one day. That's all you got. Okay. So on the appointed day, here comes Peter with his drums. Hey, man, what's up? From Brooklyn, Nice guy. There's Paul, there's Gene. We were setting up all the instruments. And here comes Ace. He walks in the door, and he's so skinny, if he turned sideways, you wouldn't have seen it. He was driving a cab all night at the Bronx. But the moment he plugged in and played, I said, here's a great guitar player. Yeah. Love that guy. Mm-hmm. God rest in peace. Put this out. Now, it is so good. I can't add anything to that. Mm-hmm. Hung up the phone. All right, Neil, it's a go. And that was the Kiss Alive album. Mm-hmm. Casablanca were about to fold. I don't know if you know that, but they were going to go down the toilet. And if it wasn't for them and some of the R&B stuff that they were about to put out. Anyway, so we thought, all right, 200,000, we could sell 300,000 albums.
It comes out and it starts to climb and it hits gold. And we're going, holy crap, gold! Oh my God. It ends up selling 9 million copies worldwide. And that was the album that launched them, that really put them on the map. And... Ja, vi har ju pratat ganska mycket om att när det inte händer mycket kring Kiss så tar de här online-tidningarna och gottar sig i gammalt material och så rör man ner det i en gryta så det blir någonting helt annat. I online-tidningen Rock Celebrities så har man publicerat faktiskt en ganska läsvärd artikel trots att man har grävt i olika grytor och rört ihop allting. Men Bruce berättar om hur han kom in i bandet och tvingades agera ankare när Kiss skakade så bäst. Efter att Ace hade lämnat, Vinny hade blivit kapitel för sig och Mark St. John hastigt klev av under Animalize-turnén så var framtiden väldigt oviss. Bruce förklarar hur han klev in med rätt attityd, stark arbetsmoral och framförallt en musikalisk stabilitet som bandet desperat behövde för att överleva det sena 80-talet. Det är en fantastisk påminnelse om hur viktig Kulick var för Kiss fortlevnad under den här tiden. Som jag sa, det är lite lugnt med material den här veckan, men det betyder inte att vi på Let Me Know-podden inte gör någonting, för det gör vi. Vi ska faktiskt ta och kika på, dels så hade vi i fredags premiär på en helt ny samtalsserie som vi har valt att kalla för Paus. Det är ett koncept som föddes ur en klassisk 60-årskris och ett genuint behov av att bara få sitta ner och prata i lugn och ro. Det är enligt uppgift manusfritt, filterlöst och oredigerat precis som livet självt. Det är Marco Rovinen som sitter ner med olika gäster och i det allra första avsnittet så är det arkeologen och vidkännaren Magnus Reuterdahl, väldigt välkänd för oss alla i podden. Det blir ett fantastiskt samtal som spänner över historiska utgrävningar, konsten att lagra vin, finska delikatesser. Finns det? Ja, tydligen gör det. Och såklart en hel del kissnack. Bruce känns ju lite mer sådär... Jag vet vad han äter. Han har ju gått och marknadsfört det. Det har jag faktiskt missat. Har du missat det vad han marknadsför? Han och hans fru? Corn whisky? Nej. Pannkakor. Är det pannkakor? Ja, men då ser det pannkakor. Ja, pannkakor. Det har jag helt missat. Har du missat det? De har gjort förkläder med pannkakor. Ja, han säkert, han har gjort pannkaksvideos och allt med. Har du missat det? Jag kan inte varit av tillräckligt stort intresse. Perfekt att ta en paus i vardagen med. Men vi stannar inte där för att nästa fredag, då ni tar fram kalendrarna, ringa in den 29, jättebra. För då är det nämligen exakt 50 år och en dag sedan Kiss genomförde sin legendariska och fullkomligt kaotiska, fast på ett bra sätt, spelningen på Gröna Lund. Och vi firar det dels med en stor livepodd på kvällen klockan 20, så att boka allt. Men precis som inte det vore nog. På morgonen så har vi en bonuspodd. Så vi först tänkte att vi tänkte berätta någonting. Det ska vara jättehemlig. Men sen som ni vet med saker som är goda, för goda och hålla hemliga, då måste man ju lyfta på locket lite. Och jag tror bestämt att vi får ta en liten minititt i den här podden för att se vad var det som jag och Marco fick vara med om för inte så länge sedan. Nu är alltså, jag kan inte bli med till mig i trasorna. Vi ska få gå in i logerna på Gröna Lund. Vi ska få titta på vad Kiss har varit, vad Sweet har varit. Ja, öppna dörren nu. Ja, men vad fan. Så går vi in. Nu går vi in. Kolla, säger jag bara. Ja, Ace har också varit här på sin soloturné. 2018. Nej. Gene menar du? du? 2018. Ace var här 2015. Ja. Och här, Marco. Jag säger bara som så här. Ja, Take a look at this. Men innan du tittar på alla Runaways-bilderna och blir alldeles till dig i trasorna, så öppnar vi här. Aha.
På den tiden, då stod det inte Bob Marley. Då fanns det en stjärna. Nu chansar vi och öppnar. Ja, Det kan vara läskigt. jag öppnar får vi se hur det ser ut i en lås. Ja, och i den här bonuspodden så har ju Mark och jag packat väskorna och åkt till Gröna Lund. Där vi har fått en exklusiv rundvandring i det allra innersta, de stängda delarna utav nöjesfältet. För att verkligen kunna få känna historiens vingslag på plats. Där det hände. Det här, mina vänner, det var allt för idag. Vi syns igen snart. Var rädda om er och håll i blixtarna.